Hej mina kära, här och där. Vi är på akrylkurs och vi kommer lära oss måla genomskinligt, eller hur? Ja, och genomskinligt, vänta jag ska se om... Nej. När det gäller genomskinligt teknik, så det finns väldigt många genomskinliga många tekniker, men... jag kommer tipsa er ganska enkel metod. Jag vet inte, du var på kursen. Har du målat med oss genomskinligt? Nej, nej. Därför att jag gör det väldigt sällan, men på önskan från er grupp eller från en annan grupp så gör vi det. Det är väldigt enkelt, okej? Okay? Och många konstnärer jobbar det på väldigt olika sätt. Men vi kommer göra på ett speciellt sätt som är enklaste möjligt. Det är två steg. Det är därför jag var tvungen att förbereda lite innan. Det första steget är att vi målar utrymmen där vi kommer att sätta våra genomskinliga glas. Okay? Så jag ska visa det nu. Och jag har tagit färger. Jag har tagit de färger som är lite mörkare. För att vi måste ha lite mörkare undermålning eller grund. Och då vi måste ha, jag föreslår att vi kommer ha något bord. Och någon väg. Ja? Och du kan ta som bordet ungefär. Här kan jag göra. Ja? Så, jag kommer ställa de föremålen här. Och det här är liksom lite... kan man säga ett fönster. Vi kan göra gardin, genomskinligt gardin. Vänta, jag ska göra så här. Det blir lite enklare för mig. För att ni måste ju se dig. Ja, Emine har kommit nu. Okej. Okay. Bättre sen än aldrig. Då så. Då sätter jag igång. Jag upprepar igen när vi är här för dig också. Att vi målar i två steg genom skinligt glas. Så först, ni ska titta hur jag gör. Sen kommer jag visa i ett steg här för att vi kommer spela in. Va? Men ni kommer göra i två steg, okej? Okay? Vi har ingen annat val för att annars hade det blivit... väldigt långt inspelning. Så vi måste göra först den här utrymmen. Va? Och jag försöker liksom göra det här utrymmen liksom den andra. Så jag tar lite mörkare färger. Och då kan jag liksom, då jag ville visa hur jag fyller i. Oh! Jesus! Pensel som vill dansa. Så jag gör liksom, jag valde de färgerna för att kunna sätta genomskinlig glas ovanpå just den här ytan. Den kommer torka väldigt fort på 10 minuter eller någonting. Så gör ingenting nu, ni ska lyssna på och se hur jag jobbar. Jag ska se om jag kan... Det är bra va? De ser det. Så här. Nu ser man väldigt bra. Och det är inte bara en färg som vi ska ta. Vi ska ta några stycken färger för att det ska bli som vanligt varierande utrymmen, så att säga. Att det blir rolig bakgrund för att jag kommer göra en gardin på det här. Min tapet suger som gammal alkoholiker. Gud vad den suger. Men okej, då tar jag väldigt mycket vatten här. Och jag ska ta lite den färgen. Den är lite ljus så jag ska ta en annan färg igen. Och så här. Så den blir blå här. Nu är det fint. Så det är diagonal, horisontell och vertikal penseldrag som vanligt. Och som jag kallar fläckar. Färgfläckar som går i varandra. Som bygger ju bakgrunden. I oss, så liksom du kan föreställa dig när du målar att du har fin väg där bakom som kommer liksom, du kan göra ett fönster men då måste det vara mörkt på natten för att vi ska få synlig gardin, genomskinlig gardin. Jag gör ingen fönstret här för att förenkla vårt jobb. Oj, det var inte den. Den ska vara på bordet. Så, nej, vilken vacker färg fick jag. Oj. Blandning med violett och
blått. Men jag ska ta den här Prussian blå. Som är den mörkaste hos mig. Och den är ganska kall. Men här får jag. Ja, så här. Och här kommer stå också de här glasen. Så jag ska kanske ha lite mörkare. Så jag är glad där uppe. Och sen den nere. Jag kommer också ha i lite varmare färg. Men då kör vi så här. Ja, så gör jag. Det var vacker färg, wow. Men jag ska blanda den med andra färger. För att inte få de här klara färger. Här kommer jag ställa mina glas. Och här kan jag få lite rödare. Så liksom, ta de färgerna du tycker om. Som ska vara, nej, inte den. Oj, den ska... Jag vill inte ha den. Men nu är det för sent, så liksom vi ska göra så här. Så, den blir väldigt mörkt här. Vad bra, okej. Okay. Mm. Så har vi det här. Det är tre personer. Amanda skulle komma och inte kommit hand. Så vi får se. Så. Och... Det är ganska tråkigt här, men vi får se hur ska jag lösa det. Det är ett litet jobb. Jag ville bara ni ser hur man gör med den här delen. Mm. Den ska vara torr när vi börjar jobba med genomskinlig glas. Annars blir det inte genomskinligt. Så här. Och lite till. Så vi får se vilken färg ska jag ta nu. Den här. Violetta. Då skiljer de sig två ytor från varandra. Och blanda ihop dem här så bra. Att det blir ganska mörkt. Men kulör ändå. Oopsan. Jag tar för mycket vatten. Så. Min tapet är väldigt, väldigt sugande. Men det är bra. Så här ska jag ta. Det blir roligt. Så. Och sen, det beror på hur du vill måla. Men liksom måla lite tjockare än akvarellaktigt. Så som kommer, ni ser det va? Vad bra. Så här. Så. Och lite till. Så jag blir klar om en liten sekund. Så här kommer ni ha den här utrymmen. Rummet där vi kommer ställa festgrejer. Genomskinlig glas eller vaser eller flaska. Vad du än vill hitta på. Vi har stilleben stående här. Men har ni hemma genomskinlig flaska så, eller någonting genomskinligt så kan ni ta det. Om en stund när jag blir klar. Så här. Och jag ska lägga lite till här. Så var nöjd med den här delen. Oopsan. Oj, vad häftigt. Det var lite starkt. Men det är okej. Okay. Och eftersom jag... Vänta, så här. Så den här ytan ska ni skapa. Okej, okay? Du behöver inte ha den här, precis samma bordutseende. Men det spelar ingen roll. Det är en studie hur målar man genomskinligt. Och eftersom vi kommer inte vänta nu tills den torkar, så jag har hunnit att måla en till som har redan torkat. Som är nästan torr. Wow, den har inte torkat ordentligt. Men den andra är blötare. Oj. Därför att jag målade den nyss, va? Som ni kanske såg. Som sitter där. Men vad vi gör nu, vi får se. Jag ser att den är lite fuktig. Men den andra är mer fuktig. Vad vi gör nu, så vi kan skissa glas. De står där. Och alla kommer ihåg hur glasen ser ut, va? Jag vet att Rembrandt var väldigt duktig att måla genomskinlig glas. Jag vet inte om ni hade sett. Man är väldigt fascinerad hur de ser ut. De är mjuka. Men låt oss säga så här, att jag skissar en flaska här. Så liksom min flaska står här någonstans.
Jag kan skissa den mjukt med kolen. Så här, min flaska står så här, okej? Okay? Så. Och sen jag kan ställa glaset här. Och jag kan ställa, det är två stycken. Och jag kan ställa här någonting. Vad kan man ställa? Vinglas, just det. Vinglas. Ni kanske inte ser något här, men ni kommer se om en stund, okej? Okay? Därför att det är väldigt mörkt. Jag kommer visa för gruppen där att ni, som ni ser, nej, man ser ni att jag har skissat lite mjukt på min mörka bakgrund med kolen. Så här. Och nu har jag vit akryl färg. Och jag har zinkvita. Vi använder zinkvita som det lättaste. Och det är väldigt viktigt nu. Jag kanske lägger till någonting. Men oj, jag har inte hunnit skissa klart den här. Så, då har jag en vinglas, va? Är jag nöjd med komposition? Jag ser knappast. Men jag kan liksom göra så här, att jag kan ställa vinglas här på varandra. Så. Oj, den var lite full. Okej. Okay. Men nu känns det bättre. Okej? Okay? Och då vad jag gör nu. Här syns det också. Här syns det. Så liksom allt syns runt om. Och nu är det... Vi måste jobba med pappret och med vitt. För att vad jag gör nu är att ha ganska mycket vatten och kör den här. Nu är det absolut för mycket, ser ni? Så jag måste ha igen. Bara vitt. Bara vitt, än så länge. Jag ska visa gul, okej? Okay? Och så tar jag min flaska och kör. Ni ser det, va? Vad vackert det ser ut där. Oh, ett spöke kommer fram. Så liksom väldigt, väldigt tunt. Och det beror på hur ni vill, hur duktiga ni är att teckna och se och observera ljuset. Så kan ni göra just den här. När den kommer torka så kommer den försvinna. Så jag måste göra lite till. Och vitt är täckande färg, va? Så liksom, då måste du använda dig väldigt, väldigt... mjukt. Jag ska ta fram zinkvita. Har ni zinkvita hemma, då kan ni ta fram den. Men för det mesta har man inte det. Man har i olja. Men titanvitt man blandar ihop, ser ni? Så jag har belysningen. Och jag är nöjd med flaskan. Den är väldigt tunn. Nej, inte jag är nöjd med flaskan här, va? Så. Och jag kan få en liten belysning på den sidan också. Wow, vad tjockt. Gör jag väldigt tjockt, så kommer den vara så här, den här IKEA-glaset. Okej? Okay? Så liksom, jag älskar de IKEA-glasen dricka te i. Och de är väldigt kraftiga. Nu syns det, ja. Bättre här, ni ser det. Men ni ser inte ändan, för att här så har jag en annan föremål. Så jag ska göra den lite orange. Så här. Jag har laserande färg, så jag kommer göra den i denna färg. De kommer inte se det. Därför att jag ska sätta lite mer färg. Så. Och jag kan, då har jag min färg, va? Men jag kan liksom göra lite mer med vitt. Vi får se. Så kanske det kommer synas bättre. Det är en färg, va? Kul. Den är lite så druckigt, den här vin. Jag står på sidan så jag ser inte vad jag tecknar varje gång. Men det är viktigt att ni ser. Så här. Den är väldigt kul, men den kräver sin uppmärksamhet. Och den kräver just den här skicklighet att verkligen föreställa sig att jag har liksom lite... den var lite tjockare. Är jag missnöjd? Så tar jag lite papper och kan jag ta bort det här. Men eftersom min bakgrund är torr
Va? Så det kommer det bli. Jag har lite vin inuti, så jag kan liksom få det här vinet vara i glaset. Va? Så jag kan få den här vinet här. Så liksom det är, och där borta, va? Så liksom det är den här delen som är fylld. Det var inte alls vackert, men jag måste se. Och sen när den torkar så lägger jag igen, okej? Okay? Liksom den har tagits bort. Det var som så det skulle vara genomskinligt, ser ni? Så när man går på vitt eller på mörkt så färgas det. Jag kommer göra lite starkare här än med gul antydan. Så liksom jag kör, oj, nu är det för mycket. Men ni ser det, va? Här. Så. Och då tar man den här delen. Och igen. Så man målar inte hela ytan. Jag kommer göra lite starkare för att ni ska se i bilden där på internet. Den här delen är viktigt att man ser den. Och sen målar man lite till. Va? Så som den var för starkt gjort. Men jag ska ta bort den här en del. Så liksom det kräver liksom mycket tid att göra det. Och andra sidan. Andra sidan gör så här. Jag antyder, och sen ljuset för det mesta faller här, vad jag hade gjort, ljuset faller på den sidan, va? Så jag kan göra så här. Och låt den torka så kommer du se om den är verkligen genomskinligt. Så liksom, det är väldigt ansträngande jobb. Vissa gillar inte det, men här är det lite genomskinligt flaska, eller hur? Där är det. Jag kommer visa igen. Vänta, vi ska se. Ser ni själva arbeten med, jag ska lyfta upp det se här, och skissen på glaset. Så det är genomskinligt, lite orange. Jag ska göra en gul. Jag har de här laserande färger. Så. Det här gula, jag ska se om det går att använda utan gul, utan vitt. Det blir grönt. Liksom det är blått i bakgrunden, va? Så vi får se om det blir kul. Jo, det klarar sig. Det är ganska fosforiserande färg. Och jag ska göra här belysningen. Här ska jag göra belysning. Så. Lite. Så här. Vi ska se om jag ska tipsa er att få det här. Det var inte vackert. Men om jag gör så här. Och sen gör jag så här. Så blir det bättre, va? Det blir ganska, kan man säga, kraftfull glas. Inte så tunn som den. Och när den torkar så kommer den vara genomskinligt. Här blir det väldigt starkt. Wow. Men jag behåller den. Och här har vi benet som är för det mesta ganska stabil i själva belysningen, va? Så se. Så här. Jag gillar inte det. Den är för kompakt. Så jag tar bort det här, ser ni? Så det går att jobba. Nu är det bättre, eller hur? Och den lyser lite grann på sidan. Och som belysningen var från andra sidan. Titta vad försvunnit här. Så liksom man måste gå igen på den här. För att när den torkar så liksom, då kommer den assimileras av de här färgerna. Så ibland tar vi för snabbt, kan man säga, för blankt färg. Så kommer den försvinna. Så jag kör igen här. Och sen tar jag den här belysningen. Nej, men come on. Belysningen igen här. Och jag måste få den delen här. Och kommer få här. Horisontella linjer.
Så, och sen den var bakom där, va? Och den borde synas där lite grann här, eftersom allt är genomskinligt. Så nu kommer jag liksom bli nöjd med det. Och här har jag fått lite också. Men jag gillar kanter. Kanter, liksom oftast är det så här att de avspeglar, då samlar man ljuset. Nej, det var fult här. Så jag tar bort den här delen. Och nu börjar det synas, ja. Det är häftigt när man ser här att det är verkligen genomskinligt. Ser ni det också? Det blir ett litet jobb och svårt inte när det inte kommer gå med detsamma. För att liksom det är ett jobb som kräver fram och tillbaka. Och sen det här pappret att ta bort. För att det är upplevelse av glaset, va? Och här kan jag få den här. Och just det, och jag skulle ta gardin. Men jag ska avsluta den här delen. Här, för att det saknas någonting. Den ska inte stå på ingenting. Så. Jag kan ta bara en sida ganska stark. Jag har gjort här fel skiss och den vill jag inte ta bort. För att den var blött. Så vad ska jag göra? Jag måste måla vitt och sen liksom gå på den här senare. Men jag gör så här. Den kan få sån här vulgär än så länge. Jag kommer förändra den. Den är väldigt stark så jag måste liksom göra så här. Och så. Okej. Och ja, men den fungerar än så länge. Och vi får se när den torkar så liksom det blir bra. Jag ska göra en liten gardin om du blir intresserad. Okej, så alla behöver inte göra det. Men vad ska jag hänga gardinen nu? Eftersom den står här så jag ska göra här lite grann någonting. Så jag kommer teckna den här. Låt oss säga så här. Det blir, vänta, så. Den hänger så. Hur gör man det? Nej, så här. Det är som den här delen, va? Det var två gardiner plötsligt. Men ni ser det, va? Så sen veck är här. De är genomskinliga. Så jag gör vecken här. Och här lite grann. Och jag kan göra här också lite ljusare. Eller mörkare. Vi får se. Den här var lite så. Jag kan göra den här delen också ljust. Och eftersom det är blått, det är under, liksom, då torkar den torkar snabbt. Så kommer den ha antydan till gardiner. Så här. Och det är en liten bit kvar. Och jag gör så att här hänger också någonting. Så, det blir väldigt fint. Så jag gör så här. Hoppsan, det var starkt. För mycket. Då gör jag lite tunnare. Och inte hela gardinen, bara liksom lite grann. Så här. Och här kan jag göra också ljusare eller mörkare. Men jag bestämmer mig ljusare. Och här vill jag ha den här ljusare belysning. Jag har på min tavla där borta har jag olika vrid. Ni kan titta hur man vrider och vänder på tyget, va? Så vi försöker göra här lite genomskinligt gardin. De hänger, va? Och de fladdrar lite. Jag ska visa för er i själva internet. Här är liksom jag ska antyda starkare. Hoppsan! Men det är bra. Så kommer ni se ordentligt. Här. Ja, då ska jag kan göra så här starkare. Så här. Det blir tydligare, va? Så, därför att när den torkar så kommer den försvinna med detsamma. Det blir som antydan till gardinen. Jag ska visa igen folk som sitter framför. Så här. Så måste du titta här för hur jag målade gardiner. Det här var väldigt otydligt. Jag ska rätta till den. Det syntes inte där. För att den har torkat snabbt som attan. Så nu, det blir som ljuset var underifrån. Så kommer här.
Okej. Så kommer den. Oj. Ramla inte bara mig. Så här. Så ni kommer liksom kämpa eller leka med genom synlighet på ett speciellt sätt. Ska visa, ni ser det va? Här bra. Titta här. Så liksom det är ett arbete med genomskinlighet. Jag visar igen. Så. Så liksom det här arbetet, vi jobbar inte längre med bordet va? Man kan göra om man vill, för att de ska ibland flyga sin väg va? Så jag kunde göra så här, att avsluta tavlan väl. Så jag skulle göra väldigt, väldigt mjukt, att de har sin tyngd. Så använder jag lite blått. Vi lär oss detta här. Inte som aura, bara som är tyngd på alltihopa. Och här också. Så som jag kommer få. De står nu ordentligt, eller hur? Jag ska visa igen. Mm. När man jobbar med den de står, så ser ni att de står på det viset. Okej? Okay? Så. Några frågor här på rummet? Nej. Men mina kära, så ni får gärna gå och hämta det vad ni behöver, och jag ska prata lite en stund här. Jag bara förklarar att här har vi de här genomskinlighetsgrader. Så. och jobba med först undermålning eller bakgrund, och sen kommer du lägga det vita eller det gula färg, och du har sådana transparenta färger, så lite mycket fint, men du ska kan ni vara tysta så att ni på helt enkelt använder vitt och sen titan och sen vita. Om du har annars, då har vi titanvitt. Okej? Okay? Så jag avslutar inspelning, och vi kan prata om en stund.